Hallå gott folk och välkomna till en ny video och en ny serie igen på min fina YouTube-konto. Och jag vill bara tacka för de sjuka likesen och prenumeranterna. Jag har fått 40 prenumeranter sedan jag la upp den där top 5 pack opening reaction, så jag kommer göra den någon gång ibland. Det är inte så lätt att hitta så bra reaktioner på svenska, men i alla fall. Det här kommer vara en Road to Division 1, och ni ser jag öppnat ett startpaket med brons. Och det kommer vara Road to Division 1 eller resan till Division 1. Och det är alltså att jag börjar med ett sån här bronslag. Det kommer vara typ en Road to Glory, fast det är ingen speciell spelare som är med. Och det är alltså typ en Road to Division 1. Och ja, jag får ju coins efter varje match och ska förbättra truppen och slut komma till Division 1. Och det kommer ni följa. Det hela den här serien kommer spela in varje match och så vidare som jag gjort med Neymar. Men i alla fall, vi startar igång och den första jag köper är Schwarzer, målvakten från Chelsea, för jag kommer bygga ett Premier League-lag. Och jag köper honom och lägger in honom i laget där. Så vi kör bara vidare och börjar med första matchen någonsin i serien. Och som ni ser här, han har inget speciellt lag än så länge, men det är ett helt okej lag tycker jag. Och ja, han har ju Flamini, han är kungen i Arsenal. I alla fall, vi startar igång. George Molina i startpaketet, passar bollen till Jofro från startpaketet. 1-0 i serien, 1-0 i serien, 1-0 i matchen och första målet i serien. Första matchen i serien. Och Pedretti slår en bra boll mot George Molina och det är 2-0. Så det är alltså två mål efter första halvlek, eller i första halvlek, och George Molina som gör det. Sen så, ja, domaren ger straff för någonting som ingen ser vad som händer. Och ja, det är väl bara kolla på reprisen, och domaren är så sjuk så han ger rött kort. Han är ju helt vansinnig. Kolla här, det här är vad han får utvisning för. Jag försöker alltså, jag byter alltså spelare utan att jag vill, jag gör FIFA. Och då fäller han en oskyldig. Och ja, han gör inte mål på straffen. Det är Schwarzer som räddar, jag läste honom så lätt. Jag är tvungen att byta ut min mittback och sätta in en annan så det inte blir öppet i försvaret. Sen kommer McDonald, och McDonald ska göra 3-0. McDonald gör inte 3-0, Pedretti gör 3-0. Ett fint förarbete av McDonald. Och Pedretti slår in returen, så ja. Och sen då så är det ju såklart utvisning tycker jag där. Och domaren håller helt med. Så han får alltså utvisning, så nu har vi 10 man var på planen. Och ni ser här på reprisen, det är ju riktigt fult, ser ni. Han verkligen försöker döda min spelare. Sen får i alla fall jag ett läge här i slutminuterna. Och George Molina blir fälld på friläge och domaren blir slutar ge straffspark. Men ja, det borde ju vara utvisning det här med, tycker man ju. Men domaren ger bara gult kort. Om ni ser på reprisen, var såklart utvisning det. Som ni ser här, han slår in bollen och fäller mig såklart på friläge. Såklart frilägesutvisning tycker jag, men domaren tycker inte som jag. Och det är såklart Schwarzer som ska lägga målvakten från Premier League, som jag ska bygga ett Premier League-lag. Och Schwarzer gör inte mål. Han skjuter en underbar straff i räddning, men det spelar ingen roll. Jag vinner matchen med 3-0 och jag har 3 poäng efter första matchen. Och ja, det är än så länge bara startpaketspelare som kommit in. Men jag köper en ny tränare i Premier League och vi får se om han är bättre än Moyes. Hoppas verkligen han är bättre än Moyes. På sparken, men jag köper också min första Premier League-utespelare som kommer vara Scott Sinclair, vänsterytter. Jag kommer köra han på forward. Och ja, först lägger honom på vänsterytter, sen fattar jag att han är ju snabb och så. Så lägger honom på forward i näst nu, kommer ni se det. Ja, ni kom på det att jag kan inte köra han på vänsterytter. Så jag kör alltså honom på vänsterytter, så nu har jag alltså 72 i kemi. Och ja, han har typ 1 i kemi på anfall, så vi får se hur det går. Men i alla fall, jag mötte ett lag med 100 i kemi, ett franskt lag, och ja, jag trodde det skulle bli svårt, men det var inte så svårt för Schamed kom i början här och tappade bollen. Sen kom Sinclair, underbar boll mot Pedretti, inte mål. Vilken räddning det. Det blir i alla fall hörna, jag slår in hörnan, och George Molina, det är 1-0. 1-0 i 36 minuten av George Molina, bra hörna med. Och jag 1-0 i 36 minuten. Sen slår han en djupledsboll och jag fäller på bollen såklart. Underbar tackling, då man ger utvisning. Fan nu, fan vansinnig. Han är ju helt sinnessjuk som ger en utvisning för det där. Det visste jag bakifrån, men herregud då. Man tar ju bollen såklart. Och inte med dobbarna heller, så jag fattar inte varför. Sen här i slutet, då ska det bli skakigt här då. Och där vinner jag inte nickduell, och där vinner jag inte nickduell. Och här gör jag en skev rensning. Och Sjöfrå ska han få botten. Han skjuter ut en ett inkast i hörnet. Och ja, jag blev väldigt säker här att det skulle vara avgjort. Han kastar bollen och det är avgjort. Jag vinner matchen med 1-0. Det var inte så många chanser. Jag parkerade bussen när jag fick en utvisning för att inte ta någon risk. Men alltså, vi vinner med 1-0 och jag heter Wero Stanley. Jag har 6 poäng efter 2 matcher.
Worst Than You. Och jag köper Williams, det 350 coins, väldigt bra mittback. Och väldigt billig diskvalpris nästan. Och jag såklart lägger in honom i laget. Men ni kanske undrar varför jag heter Weir Stanley, men det är bara för jag spelar ingen roll vad jag heter. Det är ingen spelare Road to Glory, det är typ bara en Road to Division 1, så jag tycker inte det gör någonting. Men i alla fall får en ny spelare och han har ett tyskt samarbete där nere, men det spelar ingen roll. Sinclair kom i 6:e minuten. Sinclair tystade han så kallade bra försvar. Och Sinclair fick göra sitt första mål i klubben i 6:e minuten. Ett mål på 2 matcher av Sinclair. Det var skönt för honom. Och sen kom ändå också Sinclair och gjorde inte mål. Det var ju väldigt dråpligt att han gick stolpen. Ska med George Molina och gör inte mål. Det är en bra räddning igen. Sen kommer hörnan in och Lassner nickar inte i mål. Det är ribban. Och sen kommer ett läge mot George Molina och skjuter i stolpen. Jag har öppet mål med Pedretti och skjuter utanför. Lite fan hur kunde skjuta utanför. Jag skulle ta emot den. Det gjorde jag inte. Och ja, sköt i stolpen och ja, sköt utanför med en millimeter. Så ja, det är fortfarande 1-0 efter paus. Men sen skulle ändå Sinclair sätta 2-0 och sitt andra mål i klubben, sitt andra mål i matchen. 51 minuten, 1-0 och 2-0 och äntligen kommer 2-an in till alla dessa chanser. Sen tar jag faktiskt en taktisk utvisning och tar en friläggsutvisning. Jag tyckte det här var en bra utvisning att ta för att inte släppa in onödiga mål. Jag har en tendens att släppa ledningar och sånt. Men spelet skulle inte spela någon roll ändå sen att jag hade en utvisad för Scott Sinclair gör sitt hattrick. I 71 minuten gör han sitt hattrick på en slängnick. Och med typ 2 i kemi och vänsterytter och gör en slängnick i mål tycker jag ändå det är ganska bra. Och matchen slutar också 3-0 där Sinclair som gör 3 mål. Ja, ett hattrick av han var ju bra jobbat. Som ni ser, hattrick av Scott Sinclair. Sen fick jag också 519 mynt efter matchen, tyckte jag var bra. Så jag kommer köpa 2 bra spelare här efter matchen. Och ja, ni ser 9 poäng för 3 matcher. Jag köper Aaron Ramsey, Arsenal-spelare. Min favoritspelare faktiskt, Aaron Ramsey. Och vi får se vilken roll han kommer ha i klubben. Det, jag säger bara det, han är verkligen värd 400 coins. Sen så köper vi också Skoko. Det är forward med 81 i pace, 80 skott. Det tycker jag är värt pengarna. För att ni såg chansen när jag missade. Och jag lägger också Ramsey på COM. Och skott på anfallet. Och Skoko på anfallet. Och Scott Sinclair på vänsterytter nu, så nu kör han vänster mitt som han ska göra. Jag köper alltså Ramsey på COM, Skoko på anfall, lägger Scott Sinclair på vänster mitt. Så ja, det är lite bättre kemi nu där med dem. Och jag kör igång och möter ett hyfsat lag. Det är inte det bästa i kemi, men ändå kör David Dia på forward. Ändå ganska bra spelare. Men det skulle inte spela en roll för Aaron Ramsey. Vilken spelare är Aaron Ramsey? Han gör 1-0 efter 8 minuter. Aaron Ramsey på debuten. Och ja, han är tillbaka efter skada nu på riktigt. Och det känns riktigt skönt eftersom jag är här på Arsenal. Men nog med skitsnack och koncentrera på spelet. Skoko, vilket nyförvärv. Kolla vad han gör. Neymar eller någonting. Kolla, och så skjuter han Ramsey på returen. Nickar bollen, underbar nick i mål. 2-0, Aaron Ramsey, mycket bra förspel av Skoko och Ramsey har sitt andra mål i klubben efter 26 minuter och 2-0 i matchen. Sen kommer passbollen till Shamed, tror han heter Shamed. Och han skjuter ett riktigt bra skott i mål, Shamed, högermitten från Frankrike. Och sen kommer George Molina och skjuter bollen i mål, jajamän, 4-0 i 45 minuten. George Molina, han har ju varit bra och sen kommer även Ramseys hattrick. Ramsey får göra hattrick i debuten, jag tycker det är ett riktigt snyggt mål. En tramp som vanligt, men som ni vet, jag gillar ju Sweaty. Sen kommer Skoko. Skoko, det är förbi målvakten. Skoko gör också mål på debuten. Jag tycker det är underbart här med 6-0 och Skoko får ju göra mål med. Han har ju varit bra i matchen. Sen kommer Skoko. Det fäller straffområdet och straffspark. Ska jag missa igen? Ramsey skjuter en underbar straff i ribban dock och miss kommer igen. Så jag har bränt 2 straffar i episoden, men skulle inte spela någon roll för Aaron Ramsey. Vilken spelare är Aaron Ramsey? Dribblar, vilken dribbling igen och sätter bollen i mål. Aaron Ramsey, vilken lirare. 4 mål på en match för min klubb och jag har 7-0. Och sen kommer David Villa och jag ger honom credit för det här. Det där var ganska snyggt, läste av mig där och 7-1. Sen kommer Skoko, ska han göra sitt andra mål i matchen. Han dribblar målvakten, hoppar över honom och ja, han gör mål. 8-1. Skoko, det laggar lite. Men Skoko gör 8-1 i 88 minuten. Och ja, det är så matchen slutar. 8-1. Och det är en riktigt bra match. Ramsey gör 4 mål. Aaron Ramsey, han har ju varit en riktig lirare. Och som ni ser, Ramsey 4 mål och en assist. Och Skoko 2 mål och 3 assist. Så speciellt credit till debutkillarna.
Men det här är alltså episoden och hoppas ni gillade kommentaren ändå. Jag är själv uppe, det är ingen mer som är uppe utom jag, så jag är tvungen att hålla volymen lite. Men i alla fall, jag hoppas ni gillade videon och kommentaren och att ni gillar den nya serien som jag kommer göra. Få 2000 mynt som jag kan köpa spelare för till nästa episod. Och ja, vi ses ju då, så ha det bra.